Hej och välkomna tillbaka till Utan spaning, ingen aning. Och för en kort tid sedan så hade vi tillsammans med vår partner ett webinar, ett mycket populärt sånt som handlar om framgångar med chattbottar. Verdi fick då en plats i expertpanelen för att svara på frågor, eller för att vara mer exakt, Jan fick en plats i expertpanelen och svara på frågorna här. Och vi vet att det finns ett stort intresse där ute och många initiativ bland våra följare att komma igång med chattbottar. Vi rekommenderar verkligen att ni tittar på hela webbinariet, för då får ni också en chans att träffa några av våra kunder som har gjort väldigt stor framgång med chattbottar, bland annat då från Verdi. Länken finns längre ner här i det här inlägget så ni kan titta på det sen. Men för er som inte har tid att titta på hela webbinariet så tänkte vi att det skulle vara intressant att vi kanske sammanfattar de frågorna som Jan svarade på i ett litet mindre format. Men om vi först börjar, Jan, om vi sätter Nice in Contact på kartan. Vem är de? Nice in Contact är en av världens största aktörer i branschen Custom Experience. Så de levererar det vi traditionellt brukar säga Digital First-plattformar och Contact Center-lösningar. Så allt ifrån voice till IVR-lösningar, chattlösningar via oss, bottar via oss och massa olika också sociala mediekanaler. Omsätter 1,7 miljarder dollar. Det är ungefär 600 000 medarbetare som använder deras lösning i 100 länder varje dag. Fantastiskt kul, vi fick vara med och sitta. Så de är stora. Ja, jättebra. Men om vi då börjar med första frågan här då. Och det handlar då om, vad är det specifikt man ska titta på om man ska välja en chatbotlösning, och hur sätter man realistiska mål i en organisation? Just det. Alltså, vi brukar ju alltid, vi har ju försökt hålla oss lite borta ifrån och prata feature and functions, men ibland är det viktigt att göra det och ta upp det. Och det är klart att när man utvärderar chatbottar så finns det massa saker man behöver titta på och tänka på. Dels så behöver den ju ha ett stöd för att kunna hantera det språket som den ska supportera på ett bra sätt. Men framförallt också att datan processas i EU då. Att man är noga med att kolla upp det. Det finns en del botleverantörer där datan lämnar Europa och tar sig hela vägen över till USA för att kunna liksom processas. Och det är inte säkert att det är okej. Nej, är det lagligt? Lagligt, så att det behöver man absolut titta och tänka på. Sedan är det viktigt att ha en lösning där botten kan lämna över sömlöst till en medarbetare. Så att man sitter egentligen i samma typ av plattform. Så att man kan se vad kunden hade för dialog med botten, ta över dialogen, avsluta den till exempel och kanske till och med lämna tillbaka till botten. Vi brukar inte rekommendera att en lösning där man bara har en bot, utan det ska finnas en människa. Precis, och det har vi ju sett genom åren att det är många som kanske skaffat sig en botlösning och sen har de upptäckt att den här kan inte riktigt hantera överlämningen till en medarbetare på bra sätt då. Sedan att det finns en analysmotor i botten så att din lösning egentligen vet var på sajten kunden är. Det är inte säkert att det lämpar sig att starta alla kundmöten eller kundresor med en bot. Nej. Men också att botten kan vara kontextuell, det vill säga att om du navigerar runt på betalningssidorna, då kan faktiskt botten börja med att presentera de 4 vanligaste frågorna som har med betalning att göra till exempel. Så att ha en analysmotor i botten som gör att botten kan vara kontextuell och också dynamisk. Ibland kanske man vill ha live-chatt direkt i en process och ibland vill man ha bot. Och sen att den kan co-browsa, det vill säga att den kan navigera en kund på sajten. För oftast har man ju mycket bra content som man redan har skapat. Visst, och servicer kanske, formulär och sånt här. Precis, återanvända det. Ja. Absolut. När det gäller att sätta rätt förväntningar i organisationen så skulle jag vilja säga att det finns egentligen 2 saker som man behöver tänka på. Den ena är att utbilda personalen som ska vara med i botprojektet eller som ska jobba med botten. Så att man har någon form av likvärdig bas att starta ifrån när det gäller kunskapen kring bottar. Hur fungerar de? Vad är möjligt? Det finns rätt mycket så här buzzwords kring bottar och AI och så vidare. Och det är svårt ibland att räcka upp handen och säga jag förstår inte riktigt vad vi pratar om. Nej. Därför är det bra att starta med en utbildning. Och sedan att börja med ett fåtal use case. Det vill säga att vi börjar med att botten ska bara hantera ett visst antal ärendetyper. Så att man inte tror att botten ska vara någonting som själv lär sig allt som vi jobbar med. Ja, visst. Vi hade ett bra exempel på en av de här kunderna som är det, som berättar om att de ser på botten som är nyanställd som har börjat i företaget, och det tar ju
ett år eller två eller en viss tid för att träna upp den här. Så det finns ju liksom ingen silver bullet som bara vi sätter in en bot som automatiskt kan din organisation. Nej, absolut inte. Så att se till att utbilda personalen och sedan börja med ett fåtal use case som du ser till att botten verkligen kan hantera på ett bra sätt. En annan fråga som kommer upp det är om du kan ge några bra exempel på aktiviteter som man kan göra när man planerar inför sin bot innan man inför den. Okej. Du tänker på vilka use case eller användningsområden så eller? Ja. Nej, men jag tror att det är alltid en fördel om man redan har använt chatt innan man börjar implementera en vanlig livechatt. Ja, en livechatt. Så man har en historik. Precis. Och att vi har faktiskt en hel spaning om det. Just hur man kan återanvända chatthistoriken. Och att med hjälp av den faktiskt förstå på djupet vad är det för typ av konversationer vi har med våra kunder. Hur upplever kunderna den typen av konversationer? Och också att förstå om de här konversationerna kanske leder till mer försäljning eller till att vi kan liksom då rädda kvar en kund. Det är så himla lätt att anta bara för att man vill någonting att vad botten ska göra. Men man har ju det på, om man har en chatt sedan tidigare så kan man göra en analys. Absolut. Så gör en analys. Som egentligen man kan lägga pengar på. Eller hur? Ja. Så en analys kring vad är det för dialoger vi har med våra kunder. Vilka av de här dialogerna är lämpliga för botten att hantera? Och vilka dialoger ska vi faktiskt låta en människa fortsätta att hantera? Det vill säga utifrån kundresa, kundupplevelse, merförsäljning. Det finns massa parametrar man kan ta in där. Men gör en analys på den befintliga chatthistorik tror jag nog är en av de absolut bästa aktiviteterna man kan göra. Ja. Och så har vi också, man ska göra rapporteringen utav det här. Det finns en massa nya saker man kan mäta med en bot. Men vilka KPI är det då man lätt missar eller som du tycker är viktiga? Ja, jag tror att det är väldigt vanligt att man egentligen bara tittar på hur många konversationer botten hade. Och så kan man då, om det är tillräckligt mycket och att det är en ganska låg transfergrad från botten till en människa så ser man oftast det som en framgång då. Men man behöver gräva lite mer och titta på, har det här påverkat konverteringen? Det vill säga, hur konverterar en kund som faktiskt pratar med en medarbetare, chattar med en medarbetare i den här processen kontra hur konverterar en kund som chattar med en bot? Och sen också då följa retention över tid. Att vad händer med kunder som möter en bot istället för en person när det gäller vårt varumärke? Och påverkar det då hur länge kunderna stannar eller hur nöjda de är över tid? Så det är väl två saker man behöver titta på utöver det som är transaktioner. Ja, vi ska hålla oss lite kort här som sagt. Så vi tar bara en fråga till så får ni titta på de andra frågorna svaret på de andra frågorna på webbinariet då. Men en sak som är intressant diskussion är kring, tycker du att en chatbot ska ha en personlighet när man bygger den? Ja, just det. Ja, men det är en spännande och intressant fråga, men jag tänker så här, den kanske är nästan bättre för dig att svara på det, för du har ju din UX-bakgrund. Kanske det. Ja, jag tror det. Nej, men jag känner så här ju att om man ger en chatbot en personlighet så är man mer benägen, om man ger den en trevlig avatar till exempel, så är man mer benägen att ha överseende med att kanske botten inte kan lösa alla frågor åt en. Jag tror det blir bättre kundnöjdhet om man ställer frågor, man formulerar sig på ett annat sätt. För vi människor kan inte riktigt värja oss mot ett leende eller ett trevligt ansikte eller personlighet. Men, så däremot vi ser ju många skräckexempel där man sätter avatarer på bottar där de ser ut som, får man säga, idioter liksom, som är helt själlösa plåtburkar liksom så. Och då sätts ju förväntningar, alltså då förväntar man sig också den kunskapsnivån. Ja, den kunskapsnivån ju. Så det är många som missar på en sån liten enkel sak som att göra den lite trevlig och med en personlighet. Absolut, och det där är också kopplat till varumärket. Hur vill man att vårt varumärke ska upplevas? Så att, och precis som du säger också, att om börjar jag en dialog med en bot som ser riktigt korkad ut och jag inte får den respons jag förväntar mig, då är jag nog kanske inte så benägen att fortsätta försöka igen. Nej. Så att jag tror att det är jätteviktigt att addera lite personlighet till avataren som det är möjligt. Enkel sak som man kan ha. Som sagt, länken finns
finns här i det här inlägget här under, så jag tycker att ni ska gå in och titta på det här webbinariet. Det är en timme långt är det. Fram till nästa gång så får ni ha det så bra. Det var många bra grejer som du delade med dig av, Jan. Tack snälla. Och vi hörs inom en snar framtid. Ja. Får ni ha det så bra. Ha det så gott. Tack, hej. Hej.